Det är flera svenska domare på väg upp. Den som är allra högst nu sedan Anders Frisk försvann är Peter Frölfeldt. Och det är i svart och gult från höger i bild Dio Williams och Patrik Andersson för Häcken som tar avsparken för bortalaget i den allsvenska premiären för de här två lagen. Hedén som försöker lägga upp bollen mot Patrik Andersson, mer känd som Långås. Larsen vinner sin första nickduell i årets allsvenska. Det där blir fler. Williams misslyckas med bollmottagningen. Och för att ta en bedömning av gräskvaliteten, Ola, vad säger du på stadion idag? Skapligt ska jag väl säga för att vara en premiärmatch. Den är långt ifrån fulländad, men den är ganska kortklippt, så de här ojämnheterna ute på plan där det inte är gräs är okej. Okay, så att det ska kunna gå att spela fotboll. Jag var mer orolig innan matchen startade för vinden, men det har mojnat lite. Så att, jag tror att det är så pass bra förutsättningar som ja, det går egentligen för en premiärmatch. Fredrik Stenman testar skott med högerfoten. Och då har Djurgården avlossat sitt första skott i allsvenskan 2005. Vi ser att det är mycket folk på plats. Suget varit stort. Det visste vi om. Det har varit en fin dag i Stockholm. Även om det började regna på eftermiddagen. Runt 4:30-5:00 snåret. Men sen har solen kommit tillbaka. Det har blivit lite kyligare här under kvällen. Dolly Johnson som förlänger. Koivasto kan stoppa upp Häckens anfall, inte den gången. Fyra Häcken spelare in i straffområdet. Koncha nickar undan. Och Stenman försökte hitta aning, farlig passning. Koivasto tittar upp, släpper ut mot Koncha. Dixon ner mot Hedén. Lång boll fram mot Långås. Starkt av Koivasto. Larsen tappar bollen. Ingen åtgärd. Och Jarlegren med brytningen för Häcken. Och Jonas Henriksson är över den långa linjen. Ja, Larsen trappar väl mer eller mindre på bollen i den duellen mot Jarlegren. Ibrahim Ba. Koivasto tillbaka till Ba. Fin liten touch, bra gjort. Och här kan det bli skott från Ba. Ja, där visade han sin elegans som snabbast. Han går alltså in framför Larsen och tar i skarvningen för att sedan komma tillbaka i nästa lucka. Kikat lite grann på uppställningen för Häcken och som det ser ut defensivt så spelar de ensam på topp, Dolly Johnson, och drar ner Långås lite grann så det blir 4-5-1. Centrerar mittfältet väldigt, väldigt mycket för de är rädda för tremanna centrerade mittfältet som Djurgården har. När de vinner boll så försöker de, så precis som Stefan Lundin var inne på innan matchen, komma ut snabbt på yttermittfältarna för att få sträck på Djurgårdens mittfält. Häcken flyttar upp fem spelare på straffområdeslinjen. Och här kommer frisparken. Bra slagen. Dembo Turei räddar. Koncha hade med sig aning. Och där kommer Ba också. Men Ibrahim Ba är offside.
fransman, född i Senegal. Men inte ordinarie i något klubblag sedan Milan 1998. 7 år sedan. Här är Bayern, får en liten knuff innan han avancerar framåt. Larsen sticker ute till vänster. Koncha finns till höger. Bra Ba hela vägen. Han kommer nästan fri mot teckenmålvakten. Han rundar honom. Men hittar inte med sitt inlägg. Men det är bra återigen av fransmannen. Han gör det väldigt bra. Söker återigen den vägen till vänster. Får tillbaka den. Och Kjellqvist hinner ut den i första läget. Men i och med att han avvaktar så måste han släppa Ba. Man märker att Häckenförsvaret, framförallt också på mittfältet, har stor respekt för honom. Släpper bollen i rätt läge hela tiden. En sån rutin så han känner, har den här känslan att när motståndarna är tillräckligt nära så släpper han den i sidled. Johansson vänder ut spelet mot Stenman. Arnason försöker hitta in mot Larsen. Stora Larsen i mitten. Han håller på att bli stor hjälte i Turin. Han är nära att göra ett 3-2-mål för Djurgården i kvalet till Champions League. Men annars har vi inte sett så mycket av honom. Han har ju varit tungt skadedrabbad under hösten. Intressant att se nu när Djurgården fått fram en ny typisk så kallad nummer 9. Även om Larsen spelar med nummer 17. Kusi Asare fick nummer 9. Han finns med på bänken. Williams. Det är straffområdet, svårt att bedöma den där bollen. Jonas Henriksson med inlägg. Och Toray. Toray som har en hög kapacitet. Han var aningen ojämn under fjolårssäsongen. Hoppas bli jämnare i sitt spel. Koncha, farlig passning. Håller på att sätta Koivasto i trubbel. Vi ser redan i uppspelsfasen att Djurgårdens triangel där på mitten ser annorlunda ut mot tidigare. Arling spelar högre upp i planen. Det gör han och som det har varit hittills i matchen så har de alltid tagit 2-3 passningar upp på mittfältet, kort tillbaka för att få fram Häckens mittfält för att sen kunna droppa in den på Larsen, den långa bollen. Lyckats skapligt, det gäller att få fasta på Larsen och sen förmodligen så fort som möjligt via bara upp mot Häckens mål. Mats Hedén, tidigare Frölunda. Williams. Alegrens crossboll går inte till någon medspelare. Och Jonas Henriksson som plötsligt den 1 april blev klar för Häcken, tidigare IFK Göteborg. Många som ryckte på ögonbrynen då. Men kom tillbaka till sin gamla klubb på Hisingen. Koncha här ute, tar med sig bollen. Bra gjort. Ska vi se om han kan komma till inlägg. Bra arbetat av Hedén hela vägen. Koncha gör det och får frispark. Bra gjort av Koncha. För det första då tar den långa bollen, den långa löpningen från första skedet. Och vet om sin snabbhet, vet om att han är bra på att komma på inlägg. Och sen också lyckas med den här dragningen. Ja. Så man förstärker den fällningen lite grann. Men ändå en bra insats av Koncha. Det här är väl egentligen vad Koncha är riktigt, riktigt bra på. Jag har ställt frågetecken tidigare till hans försvarsspel. Men det kan vi lämna därhen än så länge. Bra rädd på högerkanten. Det är intressant frisparksläge nu för Djurgården. Då ska ni titta extra på två spelare.
Det är två nordbor, en dansk, en finländare, Larsen Koivisto. Tobias Hysén slår frisparken. Arning låter bollen studsa och då tar det för lång tid. Kedén, Jarlegren. Boll mot Långås och satt jobba på, men Storm täcker ut. Rutinerat. Efterlyser lite mer spel på Djurgårdens vänsterkant. Försöka få in Tobias Hysén i matchen. Jag vet inte om han haft någon bollkontakt än, men nu bara in i matchen, så släpp bollarna ut på vänsterkanten så Hysén får komma in, för de är väldigt beroende, Djurgården, av hans offensiva kvalitet. Jarlegren släpper ut bollen. Ni uppmärksammade säkert att vinden tog tag i den där. Många är intresserade av vad Williams kan göra i Allsvenskan i år. Häckens stora stjärna i Superettan och skyttekung för laget. Har ju de flesta kvaliteter som en anfallare ska ha. Det gäller bara att han får ut allting i Allsvenskan. Hedéns inkast mot just Williams, tänkte jag säga, men det var Dixon. En annan IFK Göteborg-spelare i form av Patrik Långås Andersson. Inlägget mot Ba lockas ner av Kristoffer Kjellqvist efter studs. Så sparkar han bollen väldigt långt att jobba på för Williams. Och inte ens han hinner upp den här bollen. En mäktig utspark ändå. Ja, lite fundersam till den i och för sig, eftersom Jarlegren var helt fri på vänsterkanten och kunde ha byggt upp det anfallet därifrån mycket, mycket enklare. Men helt klart var det där någonting inövat att William ska ligga på rull när det finns de där lägena. Så provar de en lång här och där. Det skulle jag tippa på att det kommer fler gånger i matchen. Bara släpper hem mot Koncha. Arning, Ba. Larsen, bra gjort. Får med sig bollen i första läget. Det är Ljung som bryter. Och Arnason som offrar sig. Arnason som håller Felix Magro på bänken hos Djurgården. Magro har väl inte kommit in i det hela ännu efter flytten från Landskrona. Inställningen där alltså. Kari Arnason. Bra passning. Här kommer Djurgården genom Hysén. Stoppas. Mycket bra av Johan Lind. Arning. Koncha. Jarlegren går för hårt fram. Han ser Martin Ingvarsson. Frispark Djurgården och då är det återigen Tobias Hysén. Sex Djurgårdsspelare i offensivt straffområde. Hårt skruvad boll. Och bra ingripande Kristoffer Kjellqvist. Dooley Johnson tar emot i önskad position. Släpper vidare mot Långås. Här kan det bli farligt. Men också bra brutet av Mattias Koncha. God timing. Att Gyllen är i läge för Häcken att ställa om, och lite mer kvalitet på den där bollen från Johnson.
inte så mycket på spelaren när han slår en djupledsboll, utan mer på yta, för Långås är bättre på att löpa utan bollen och ha den med sig. Johan Lind som spelar upp mot Långås just på yta, men lite för mycket den här lite gången. Lite för mycket yta. Vänder ut mot Stenman. Och så kommer den långa bollen mot Larsen. Arnason. Här kommer löpningen från Hussein. Intressant Djurgårdsanfall ute till vänster. Hussein faller. Ingen åtgärd. Ändå sätter Djurgården upp det här anfallet rätt så bra. Ett par korta, en i sidled, en framåt. Och så kommer den långa på Arnason. Och förlåt, Larsen. Och då ligger Hussein. Viktigt att han ligger i rätt position så att de lätt kan släppa ut den på honom eller på andra kanten via Ba. Williams. Henriksson fanns spelbar ute till höger. Här är Ibrahim Ba. Arning. Hussein har Ba och Larsen centralt. Här är Arnason. Johannesson till Arning. Arning släpper mot Stenman som kommer ute till vänster. Och där han Johan Lind först. Williams. Jonas Henriksson är ute till höger. Långås kommer i mitten. Jarlegren kommer alla längst ut. Och det upptäcker Mattias Koncha. Som varit aktiv i inledningen av matchen. Jarlegren har Hedén ute till vänster. Som får bollen nu. Här kommer inlägget. Williams. Och Johannesson. Hörna Häcken. Titta lite grann på de båda lagen och jämför just uppspelen så är Djurgården väldigt konsekventa med att söka Larsen på den långa. Och tittar man på Häcken så spelar de gärna via mittfältet, ut på kanterna som de förmodligen har kommit överens om. Och så söker de bollen bakom. Bollen ska slås av Jesper Ljung. Lång hörna, Toraj är ute och boxar. Jonas Henriksson, nytt inlägg från höger den här gången. Nära att det dök upp en möjlighet. Jesper Ljung testar skott, skjuter på Dio Williams. Olyckligt för Häcken. Olyckligt för Williams, för den där träffar ingen bra. Ser ut som att han fick drömträff mitt på kotten. Koncha. Ja, Williams tar sig lite åt ljumsken till, men han verkar vara okej. Hussein. Ser att det är hemmalaget som föga överraskande dominerar bollen i havet. Här kommer lång löpning av Williams mot Koivasto och Toraj. Ja, det är Koivasto lite tur att han får den långa bollen på ryggen. Ändrar riktning, för att annars hade Williams förmodligen sprungit om honom i den där löpduellen. Dahlgren kan återigen släppa mot Hedén. Som tar sig inåt i planen. Siktar mot Långås. Bröstar ner fint mot Dulli Johnson som skjuter. Och första riktigt fina möjligheten för Häcken om Dulli Johnson får bättre träff. Jag tänkte precis säga att de måste vara mer än en spelare än Långås där i mitten på de där inläggen. Men det höll på räcka. Men alltså, ska man ha någon chans mot de här fyrtonen, mittbackarna i Djurgården, så måste man fylla på med både två och tre spelare. Hussein försöker chippa bollen över Lind. Han måste vara tämligen osäkert som målvakt med det här underlaget ändå. Kastar in.
Williams förlänger, Långås kom där in i straffområdet. Och där trivs han som allra bäst. Långås är en sån där spelare som man tror som försvarare att man har någorlunda koll på. Men så lyckas han få med den med ett knä, vrider sig runt på något sätt, dribblar sig fram med bollen mellan knäna och sen helt plötsligt så är bollen i mål. Och det är han och Dio Williams med 4 fullträffar på försäsongen. Så det har sett bra ut för Långås del i sin nya klubb. Jonas Henriksson nickar fram. Johannesson nickar ut den igen. Dixon ner till Lind. Och Stefan Lundin, tidigare Örebro, numera alltså efterträdare till Jörgen Lennartsson som flyttade till U21-landslaget där han stod vid sidan av Tommy Söderberg. Intressant att följa hans Häcken i år. Williams. Stenman skickar lång boll mot Larsen. Här är Dudley Johnson. Nu ser jag på Häcken mittfältarna att de är ganska frestade och slår mycket avgörande bollar. De tycker att det finns läge både på Långås och Dio Williams i och med att Djurgårds backlinje står rätt så högt upp. Jag tror inte de ska frångå det här konceptet att komma ut på yttermittfältarna lite mer, lite grann som de gjorde i början av matchen. Starkt av Arnason att vinna den där nickduellen. Jesper Ljung ser tämligen osäker ut innan han slår den långa bollen mot Långås. Redar Elias Storm ut. Lutsic med brytningen. Här kommer Jalegren för Häcken. Williams vet var han vill ha bollen. Jalegren väntar in. Långås släpper ut till Henriksson. Anfallet stannar upp. Teddy uppe. Så kommer möjligheten. Teddy Lutsic. Men Toray kommer högre. Teddy Lutsic fick sig en smäll. Vinkar hemåt nu. Här kommer Ibrahimba. Och Larsen. Tar sig före Dixon. Får sig en knuff. Jimmy Dixon, precis som Billy Johnson och Dio Williams från Liberia. Men den minst meriterade av dem. Här ser ni Lutsic stångas mot Dembo Trey. Bra förlängning in mot Larsen och där är Kjellqvist. Och nickar undan. Arning släpper ner mot Johansson. Här kommer löpningen. Tobias Hysén. Nära att han får med sig bollen den gången. Arnason. Långskott härifrån, det var optimistiskt. På Jesper Ljung. Jag sitter och tittar på de spelarna som inte har bollen när Djurgården försöker anfalla. Och det är ganska så dålig rörelse, framförallt på de tre längst fram. Hussein kommer in i mitten för att släppa upp Stenman. Stenman kommer inte upp på vänsterkanten som man brukar göra. Och gör han det så får han inte bollen. Johan Arning tar hand om den här frisparken. Och det blir faktiskt lite farligt. Föga överraskande försöker man söka Sören Larsen som kommer högt på den här bollen också.
tidigare Brönnby-anfallaren hamnat i svensk fotboll. Långa boll bröstas ner av Larsen. Arning med bollen på ytan, men där fanns ingen djurgårdare. Nej, och det ska det väl göra. Bara ger tummen upp också till Arning, för att han vet om att han skulle ha varit på den där ytan i alla fall en 20 meter längre fram för att kunna ge en kamp på den löpningen. Och där ser du, de sätter upp den anfallet rätt bra ju, med på vad han ska vara. Stenman tar ner. Men han släpper ut bollen på kanten. Där ute är Larsen nu med några fina dribblingar. Oj då, drar ner applåder på stadion. Johannesson uppvaktas flipet av Långås. Jarlegrens långa boll mot Williams. Det har inte sett helt alert ut inledningsvis i matchen. Nej, och det har varit väldigt, väldigt bra läge. Bra uppfattat av Jarlegren, för han ser att Djurgårdens backlinje står alltså på mittlinjen och Williams är ju snabb. Men han uppfattar inte situationen som Jarlegren gör, och det är rätt så synd, för de har bra anfallsmöjligheter i det typ av spelet. Williams. Billy Johnson ger sig in. Ja, här har vi strålande teknik från Sören Larsen. Mycket bra, framförallt balans och kommer ur därifrån. Det som är synd i det läget är att han kan inte vara på två ställen samtidigt. För hade mittfältare gjort det där så hade han varit spelbar sen, men kan inte vara på topp också. Larsen igen, kommer inte åt den bollen. Och Bann nådde den inte heller. Bann börjar om här ute till höger istället. Vad ska han hitta på den här gången? Såg lika nonchalant ut som Kurre Hamrin en gång i tiden. 1958 i en semifinal här. Med tyskarna. Ba. Teddy Lutzic. Frågan är om det inte där är kvällens högsta. Än så länge. Som står undan. Lite bättre än att Arning kan ta hand om den. Bara tillbaka till Arning. Och skott Arnason. Bra träff. Mycket bra träff. Stilla stående också. En fin pendel bakåt. Fin vinkel både höft och knän. Och får en bra fart på det här. Från stilla stående. Egentligen inga problem för Källqvist. Om den hade blivit problemen om han kommer lite grann åt sidan. Men den har han full koll på. Larsen, fin nedtagning. Ja, Larsen är riktigt pigg i den här matchinledningen. Första halvtimman, knappa halvtimman i allsvenskan. Spelsugen dansken. Stenman mot Larsen och Källqvist. Som själv tar hand om rensningen. Här kommer Dio Williams farande igen. Elias Storm kan nicka ner till Adembo Toray. Han överraskar Larsen. Tror att han bara ska sätta ner bollen och släppa den till en offensiv mittfältare. Men han kan vända upp och vända med och är ganska så explosiv de första 2-3 metrarna. Och framförallt rätt så stark. Så att, trevlig överraskning. Teddy Lutzic. Dirigerar och manövrerar. Och tar med sig bollen en bra bit innan han släpper till Långås. Jarlegren här ute. Ba. Den här lyftningen kunde man läsa om i gårdagens tidning, men den gick inte hem.
Tycker du Stefan Lundin kan vara nöjd med sitt lag första halvtimman? Ja, det tycker jag. Larsen, vi får det här anfallet för Djurgården. Larsen spelar in mot Hussein. Kan han vända? Han släpper till Adarsson. Bra Djurgårds möjlighet. Återigen Larsen som drar upp anfallet på högerkanten. Är ganska snabb trots att han är så lång och stor och kommer förbi snett bakåt. Hussein håller i släppet, släpper tillbaka till Arnason som bollen studsar. Så, men det är klart att han ska ha där på mål. Framförallt välja vänsterfoten istället. Han är skottvillig första halvtimman. Var det Arnason? För att komma tillbaka till din fråga om Häcken godkänd första halvlek eller inte. Jag tycker att den är godkänd. Framförallt den killen Dixon som nickar bak bollen tycker jag spelar väldigt, väldigt bra. Behöver komma ut mer på yttermittfältarna. Stefan Lundin var inne på det före matchen att utnyttja dem. Få sträck på Djurgårdsmittfältet. Och framförallt då få igång Dio Williams mera. Långås löper mycket i djupet. Men inte alltid rätt varje gång. Två tämligen tydliga spelmodeller åtminstone. Både Djurgårdens och Häckens så här långt i matchen. Syns vad man vill göra. Ja, det tycker jag. Djurgården som vi har varit inne på några gånger söker Larsen mer eller mindre 9 fall av 10 på uppspelen. 2-3 passningar innan kanske. Häcken däremot försöker gå över mittfältet då, men inte så många gånger som jag trodde och Stefan Lundin ville. Men i alla fall man ser väl någorlunda i linjerna i deras försök att anfalla. Koncha. Hedén mot Jarlegren. Williams. Nätta vändningar innan han spelar in bollen i mitten. Det var en farlig passning. Där kommer Tobias Hussein först. Såg ut att bli en farlig kapning från Pedi Lucic. Jag tror att han inte kom åt Hussein. Se på den här duellen. Han vet vad han gör. En gode Teddy. Skrämmer till lite grann och så håller han in benet. Han gjorde han faktiskt. Lyftning in mot just Larsen. Dixon undan. Johannesson. Möjlighet att släppa på Koncha istället i ryggen på Jesper Ljung. Också rakt upp på Bas som möter centralt för att sen släppa ut det på Koncha. Istället väljer att som alla andra gånger söka Larsen på den höga bollen. Jag tror det är viktigt som jag sa tidigare att få igång Hussein mycket, mycket mer och framförallt tillsammans med Ba ute på kanterna så att de får sträck även på Häcken. Så att, Larsen plockar ner bollen i straffområdet, håller undan, försöker släppa hem till Arning som också har ett bra skott. Williams för Häcken istället. Ljung och Jarlegren. Så sticker Williams på djupet, där inne finns också Långås nu. Jarlegren. Snubblar på bollen. Ingen frispark för Djurgården. Jarlegren får fortsätta. Ljung. Crossboll ut mot Jonas Henriksson. Bra slagen. Det är Ljung bra på. Just de där crossbollarna på 40 meter. En väldigt fin träffsäkerhet. Du var inne på att försöka involvera Hussein Bach mer i spelet. Är det inte svårt när Häckens försvar sjunker så djupt? Eller ska man göra det i tidigare läge? Alltså, eftersom de har framför sig de tre centrala mittfältet, så de har en ganska stor korridor eller bred korridor att jobba i. De behöver jobba mer upp och ner än vad de gör nu. De blir isolerade där uppe för de står kvar. Baj lite överallt i för sig, men just mer upp och ner i korridoren och framförallt Hussein som är väldigt, väldigt bra på det. Blir han stillastående så kan man inte utnyttja hans egenskaper. Ja, Djurgården eftersträvar väl att ha bredd i utgångsläget i sitt anfallsspel. På ytterforwards. Nu tror jag inte de kommer få det på högersidan så länge Bas spelar för att han går in åt mitten ganska mycket och det är väl meningen att den spelaren ska ligga och slicka linjen ut till höger.
ja, 90% i alla fall, men med Bayer mera är centralspelare, så att det innebär att Hussein ännu mer måste ligga på kanten och jobba i korridoren. Henriksson släpper framåt Williams. Långås finns i mitten. Williams får genast Stenman emot sig. Här kommer inlägget mot Långås. Elias Storm bryter och inkastet i Häcken. Knappa 10 minuter återstår av ordinarie speltid. Första halvlek i Allsvenskan 2005 för Djurgården och Häcken. Dixon försöker förlänga. Taget ser upp från sin mittbacksposition där nu Teddy Lucic troget väntar kvar. Huivasto upp mot Larsen. Hussein stack in centralt. Det var inte dansken med på den gången. Plockar Kjellqvist ner. Släpper snabbt ner mot Hedén. Williams. Jarlgren. Williams. Billy Johnson. Lind framåt Långås, och det var bra gjort, för här kommer Jesper Ljung som skjuter i stolpen. Matchens bästa möjlighet skapas av Häcken, och det är ett bra anfall som avslutas av Jesper Ljung. Ja, det är ett kanonanfall av Häcken som går runt från vänsterkanten ut på höger via Julie Johnson. Sätter in den centralt från högerbacken, en liten vrickning i sidled. Jesper Ljung kommer ut, det är ett bra, riktigt, riktigt bra avslut som tyvärr för Häckens del tar i stolpen. Och här hade Djurgårds försvaret väldiga problem. De var passiva när bollen var på vänstersidan redan via William som höll i bollen. Och sen när det gick över så hängde de inte med i den överflyttningen. Och sen fick man nästan ett eller två gratislägen till. Gav Ljung att sticka framför Arnason också. Kastar ner till Koncha. Inlägget hamnar på Teddy Lucic. Och höga överraskande sett mycket stabil ut inledningsvis. Arnason. Häcken kan nicka undan. Långås tar med sig bollen. William sticker. Nästan att Johannesson lyckas med brytningen. Williams in i straffområdet, en liten lyftning. Den läser Elias Storm. Stenman hela vägen ner till hörnflaggan och inkastat till Häckens. Kastar långt mot Dixon. Dury Johnson hade inte tid att vända. Jesper Ljung igen. Den här gången med vänsterfoten. Innan han sticker hem och tar sin position. Jesper Ljung. Genombrottet i Helsingborg för smålänningen. Han har ju under ett par säsonger haft problem med skador. Nu är han tillbaka i Allsvenskan igen.
spelade tillsammans med Peter Fogt i P73-landslaget en gång i tiden och väntade stora saker av Häckens nummer 7 Jesper Hjort. Ska vi se vad Djurgården kan hitta på i det här anfallet. Det kan bli en fin möjlighet. Stenman kommer in i straffområdet. Söker en straff. Det är Arling som söker den till och med. Det första vi ser av Hussein den här första halvleken, passningen, dragning, passningsnät bakåt till Arling som kommer och som det ser ut härifrån i alla fall en perfekt tackling av Dudley Johnson. Och där hade vi Hussein lite grann i aktion. Hörnan från vänster för Djurgården nickas undan. Kommer skott. I mål! Det är 1-0 för Djurgården. Första målskytten i årets allsvenska för hemmalaget Tobias Hysén. Ser ut som att han skjuter med högerfoten. Och visst gör han det. Och därför vi inte trodde att det var Hysén från början. Ja, det kom överraskande. Här är hela anfallet. Bollen nickas fram. Första via Arnason. Och Hussein skjuter med minsta möjliga marginal mellan benen på Dixon. Och in vid främsta stolpen hos Kjellqvist. Ja, det är ett relativt bra skott även om den hoppar och far. Men det är ett bra skott för att vara Hussein med hans högerfot. Eftersom han är... Jag skulle säga väldigt enbent. Så får han iväg ett bra skott. Stolpens insida och in i mål för Djurgården. Den är alltså på väg ut, men eftersom man har den skruven på den träffen i stolpen så skruvar den sig tillbaka in i mål. Och Häcken har också träffat insidan av stolpen i den här matchen. Men... För Häckens del, oturligt nog, på bollen banan ut igen och inte in tillbaka in i mål. Williams i den duellen. Kanske har Dio Williams vaknat till nu. Fick vi en del fyrverkerier från den här sidan. Det där väl bestraffas i efterhand. Det följer det här anfallet. Larsen som stoppas. Frispark i Djurgården. Jag tror det är tredje eller fjärde gången under första halvlek som han står med ryggen mot och så drar den under sin egen sula och varje gång så har Häckenspelaren varit för närma Larsen i sin markering och det har han dragit nytta av. Så han har vänt bort Häckenspelaren samtidigt som han har vänt runt sin egen kropp. Gjort det väldigt, väldigt bra, men nu börjar det bli lite naivt försvarsspel från Häckensidan. Kommer alltså lite för närma in i sin markering. Kommer alltså lite för närma in i sin markering. Frisparken för Djurgården. Lyckas av Häckens spelare ut till hörna. Johan Arning faktiskt vunnit Primavera-mästerskapen i Italien med Empoli.
Arning är den spelaren, tycker jag, som har varit klart bäst på Djurgårdens mittfält så här långt i första halvlek. Vi har fått ett mål på Stockholms stadion än så länge den här kvällen när vi spelat 45 minuter. Det är halvtidsvila mellan Djurgården och Häcken och det är hemmalaget som har gjort målet. 5 minuter. Ja, Djurgården har ju haft det stora bollinnehavet. Och det vill Stefan Lundin till viss del stoppa i halvlek nummer 2. Ja, tillsammans med att vara aggressivare, förmodligen lite högre upp i plan och kunna snabbare bryta boll för att gå bakom tidigare. För att det som har varit under första, man kan ha sett att Djurgårdens backlinje kommer upp ganska högt när Djurgården har bollen. Och bryter man högre kan man gå snabbare bakom. Det ser ju till viss del inledningsvis att det är ett aggressivt Häcken mittfält som jobbar hårt på Djurgårdens backlinje tidigt. Johannesson, lång boll framåt Sören Larsen. Dansken har varit en av planens främsta aktörer i den här matchen så här långt. Definitivt, det tycker jag har varit tillsammans med den spelaren som tar upp spelet där, Dixon, som har varit väldigt följsam, väldigt bra i positionsspelet och stått för många fina brytningar. Dio Williams ser piggare ut för varje minut som går. Det är klart att han har förväntningar på sig, framförallt när han är på Hisingen. Skyttekung i klubben som han är. Häckens lagkapten Jesper Ljung står i hörnan. Och det kan bli skott. Men Ljung får tillbaka bollen på kanten istället. Då kan Djurgården slå undan. Ibrahim bara jagar. Lind nickar ut bollen mot kanten. Och inkastet är Djurgårdens. Henriksson snabbt uppspel mot Williams. Långås stångas med Johannesson. Stenman bra fram till Ba. Som försvunnit allt mer ju längre matchen har gått. Jarlegren lång boll fram mot Williams. Bryts säkert av Elias Storm. Stenman bryter. Larsen. Arling vill steppa bollen på Hussein. Han fanns där i första läget men då stod han nog halvmetern offside. Tvungen att backa hem i planen och då kom passningen. Ändå det läget som man van att se Tobias Hussein mycket, mycket aktivare än vad han gör här. Han är offside första läget, tar ingen ny yta för att underlätta för Arning, utan står still, väntar så är Arning tvungen att lägga den på djupet fast han ser att ingen löpning kommer, bara för att inte bli av med. Mycket självkritisk Tobias Hussein som vi pratade med i pausen. Här är han igen. Ba. Arnason får bollen precis där han vill ha den. Och just nu är det inget ordnat spel från något av lagen. B
bra anfall. Hela vägen av Häcken. Men avslutet kom väl aningen tidigt. Dio Williams chansade med Rui Costas skott där utifrån. Hedén. Williams. Kontringen för Djurgården. Här kommer Ibrahim Ba. Jesper Ljung tar sig in på rätt sida. Ba släpper ut mot Stenman. Larsen vill ha bollen i mitten. Stenman chippar in bollen. Den är bra chippad! Och det är nära att Larsen får fullträff på bollen också. Det är ett bra anfall ända från Arning upp till Bar, ut till Stenman. Stenman chip på Larsen och den är faktiskt menad den chippen. Larsen så när, lite över. Ett bra anfall, bra tempo, bra rytm. Bra träff på bollen av Stenman. Och bra träff på bollen av Stenman. Här är Jonas Henriksson med inlägg för Häcken. William släpper hem mot Johnson. Här ute kommer Hedén. Bara för Djurgården. Larsen. Hussein finns ute till vänster. Passningen kommer men den kan linsla undan. Andra vågen då. Bara. Ut mot Koncha. Koncha utmanar mot Jarlegren. Men ingen frispark. Protester från Koncha. Som vinkar ut mot den assisterande domaren. Och kanske skulle han ha haft den där frisparken för obstruktion. Serieledare just nu i Allsvenskan är GIF Sundsvall. Nu kör Djurgården den gamla bejublade, alla heter Glenn i Göteborg. Mycket populär i Ramsa i Stockholm. Larsen, men Lutzic hinner före. Dixon. Hedéns långa boll, omöjlig att arbeta på för Dio Williams. Och Häcken håller på att göra sitt första byte i matchen i alla fall. Och då är det Marcus Jarlegren som byts ut mot Erik Dybendal. Dybendal utvisad i genrepet mot Halmstad. Och sen var Jarlegren så pass bra att han fick chansen. Vad kan Lind göra? Hade skottläge ett tag. Henriksson med inlägg. Och nu är alltså norrmannen Erik Dybendal på väg in på planen. Linds inkast. Nicka Sundan, Arnason får han ut på den straffområdet. Ja, precis. Henriksson skjuter direkt med vänsterfoten. Och titta på det där utkastet av Toraj. En bra bit över halva planen. Hussein in mot Ba som kan ta ner på bröstet och skjuta. Släpper mot Larsen istället. Skott av Ba till Larsen. Men vad gör dansken? Alldeles fri framför Kjellqvist. Vilket läge för Djurgården. Otroligt utkast av Turaj. Så startar det här anfallet. 10 meter förbi mittplan och kommer ut. Hussein får vänta in medspelarna. Titta på Larsens läge. Larsen får den på klacken när han ska sätta in den med vänsterfoten. Det är lite för läckert va?
Nej, strålande anfall, men såg ju sen, han sprang och väntade, vad är ni? Sen tar han den överlånga på Bas som i första läget tänker sätta inne på ett tillslag till Larsen, men håller i den och passar i andra läget istället. Här kommer utkastet igen, Torais, och se, det är en bra bit över halva planen. Ett anfallsvapen. Ta den, Toraj. Det är för han blivit så populär på Stockholms stadion. Men vilket läge för Sören Larsen där. Nog för att de kallar sig själva för Nordeuropas brassar. Men de klackar fritt av målvakten. Ja, han klackar utanför på hälen. Okej. Då kom bytet. Ut Marcus Jarlegren, in Erik Dybendal. Inga större förändringar taktiskt. Långt högt inlägg mot Larsen igen. Starkt av Lind. Williams får Johannesson på sig. Släpper fint till Henriksson. Bra jobbat av Tobias Hysén hela vägen. Och bra brytning också. Och så täcker han bollen bra i nästa läge. Och håller undan Henriksson. Starkt Tobias Hysén. Som får ovationer för den insatsen. Frispark, crossboll återigen av Jesper Ljung. Får spruta på Hedén ute till vänster. Ja, den där bollen var ämnad för Williams. Står på hälarna i straffområdet. Stefan Lundin lyckades hålla Örebro kvar i allsvenskan förra säsongen om det inte hade rört ihop sig så med ekonomin. Frågan är om man inte har ett starkare material den här säsongen än man hade i fjol. Vi jämför det som hände precis nyss. 2-3 passningar upp via mittfältet. Och sen var tvungen att gå tillbaka via Dooley Johnson tillbaka av backlinjen. Om man jämför det med Djurgården. Så den bollen efteråt sen går konsekvent upp till Larsen. Starkt av Larsen. Bollen studsar upp på hans hand. Ingen åtgärd från domaren. Och fint i första läget då. Han har undan Dixon. Ljung släpper till Dooley Johnson som inte blivit så involverad i spelet som Häcken säkert önskat i det här mötet. Och så där, den bollen så vet Djurgården om att Larsen går inte djup utan han står kvar så den bollen kan de sätta upp. Om du jämför den med den som Häcken slog nyss. Där går ibland båda, där går ibland ingen. Så att det är inte lika, det är inte samma konsekvens. Hos Häckenspelarna och Häckenlaget som det är hos Djurgården. Nytt kontringsläge för Djurgården genom Ibrahim Ba. Tobias Hysén är offside. Även om det var vilda protester från läktarhåll så kändes det där som om det var en halv meter, en meter. Ba känner till Husseins egenskapen lite bättre, då vet han att då kan han släppa den där en tiondel tidigare. För han vet, då vet han att Hussein är så snabb så han behöver inte ha en fri yta. Nej, han var tre decimeter offside nu. Han behöver inte vara det. Nu går det som värmer upp. På bänken för Djurgården,
andra målvakten Oskar Wahlström, men även Jones Kosiasare, Felix Magro, Daniel Sjölund och Niklas Rask. Larsen släpper den här gången till Arnason och Lind mot sig. Återigen Stenman, en väldigt fin boll på 30 meter på bröstet på Larsen. Sen får de etablera anfallet där upp. 12 823 åskådare har idag sökt sig till Stockholms stadion för den här matchen mellan Djurgården och Nykomlingen Häcken. Hörna för hemmalaget, knappa timman spelad. När Arning slår en ganska lång hörna som nickas undan. Teddy Lucic satte fart ute till vänster. Inget större jubel när publiksiffran offentliggjordes. Långo sticker på en av de där omöjliga bollarna. Toraj lägger inte ut till Stenman. Han kommer att skicka den här långt i den lilla medvind som Djurgården har här i andra halvlek. Försökte hitta ut mot Hussein. Oj då, Dixon. Lite nonchalant. Hedén. Häcken har med någon procent jämnat ut bollinnehavet här i andra halvlek. Williams. Jung på ett tillslag mot Dooley Johnson. Som skjuter. Toraj räddar. Bra anfall. Jung får en boll snett från kanten. Chippar in den på ett bakom Djurgårdens mittfält till Dooley Johnson som får till ett bra skott. Kan studsa för Edis där, men Turay har koll på den där. Landslagsdebut för Liberianum redan som 16-åring och har ju Korsvia som förebild. Och som lite av en fadder. Jonas Henriksson för Häcken. Williams. Väljer inte alternativet Henriksson ut till höger som får bollen nu istället. Har mycket yta framför sig. Och innanför sig. Och det blir en nick i alla fall av Jesper Ljung. Och Toraj såg väl inte helt säker ut. Nya byten på gång för Häcken. Bara försöker slå åt sig den där bollen. Kärkvist kan plocka ner den.
Ingen hemåtpassning. Mattias Andersson på väg in i spel för Häcken. Offensivt byte. Ja, det är Patrik Långås Andersson som ska få byta. Aning tittar upp. Har bara ute till höger. Sökte honom med bollen. Koncha kommer rusande. Häcken väljer att rensa i det läget. Ja, Henriksson är högt uppe med handen. Frisparken i Djurgårdens. Ingen varning på Jonas Henriksson. Måste Häcken upp mycket högre med laget. Just nu ligger de alldeles för långt ner på sin egen planhalva och tror att de ska kunna göra mål därifrån. Vilket jag förstår ingenting av deras spel just nu. Upp högre, kommer upp i press, mycket aggressivare. Försöka vinna bollen lite grann som Stefan Lundin var inne på i halvtid. Det lever inte alls upp till det just nu, Häcken, tycker jag. Här då, här kan Häcken få sin möjlighet. Ja visst, men ingen utjämning. Skott två gånger om och där är det utjämnat. Häcken gör 1-1 genom Patrik Långås Andersson. Precis innan han ska bytas ut. Och frågan är om han får stanna kvar på planen nu. Han fick två chanser in i straffområdet. Och det får man inte ge Långås. Första målet i Allsvenskan för Häcken sedan återkomsten. Och det går till på det här viset. Det är Williams som löper djupled. Det är egentligen den första löpningen han gör i den här matchen. Och Långås får den här möjligheten, räddas av storm och så kommer ut igen. Framförallt det är Williams insats på vänsterkanten är strålande. Långås, att han kan komma tillbaka och skjuta när han är på väg bakåt. Det är bra gjort också. Nu var det väl lite taskigt mot Williams då. På den första löpningen. Alltså riktigt med riktigt stingig tycker jag. Otroligt fin talang, otroligt fin teknik. Men jag tycker han överarbetar många situationer och skruvlar ut mycket, mycket mer av honom. Och lite grann som han spelade här, utnyttjar sin snabbhet. Han är ju snabb. Tycker inte jag har sett det tillräckligt mycket i den här matchen. Elegant framspelning till Långås. Ja, jättefint. Ja du. Häckens nummer 12, Mattias Andersson, har varit uppe och värmt. Och han hade dragit av sig överdragströjan ett tag. Skulle bytas in mot Patrik Långås Andersson. Att han får nypa till två gånger då? Ja, det är en snabb spelvändning som inte Djurgårds försvaret hinner med på riktigt. Det jag precis tänkte säga när Williams kom på vänsterkanten, det var att de måste fylla på mer med Häcken mittfältare. Jag tyckte det saknades någon, men det räckte den här gången. Hussein kastar in. Dixon undan. Lucic nickar ner bollen. Och tänka dig så märkligt, Ola. Det var bara någon minut innan du kritiserade Häckens mittfält som såg allt för lojt ut och sjönk tillbaka för mycket. Och först då kommer målet. Så här direkt så ser vi att de kommer upp mycket, mycket högre och vinner via Dybendal den här bollen. Det såg vi ingenting av under första delen i andra halvlek. Hedén. En boll ut i tomma intet. Det har laddat för fest här på stadion. Det är
Dryga 20 minuter kvar. Och nu är, hörs klacken återigen. Men det var tyst ett tag. Koncha mot Arning. Vi får se om Djurgården orkar ta upp speltempot igen. För de sjönk ner det speltempo som Häcken tillät dem göra. Får se om de orkar piska på det nu sista delen av matchen. Jonas Henriksson här ute, kommer Lind. Långås ut till Lind. Williams vill ha bollen framför sig. Där fanns ingen Häckenspelare. Farlig passning av varning. Johannesson reder ut den där situationen. En passning inåt i planen på det där viset på egen plan halva. Självklart farligt. Jones Kusi Asare på väg in för Djurgården. Tillbaka Djurgården. Senast i Landskrona. Precis som Felix Magro. Här är Ibrahim Ba. Försöker släppa bollen till Larsen. Ba som inledde den här matchen strålande de första 5-10 minuterna. Men sen har vi inte sett så mycket av fransmannen. Det är Ibrahim Ba som kommer att bytas ut till fördel för just Felix Magro. Kastar Lind. Här kan det bli skott. Henriksson. Frågan är om han inte skulle nyp till i första läget. Tanken var nog det, men han såg nog att han inte skulle hinna fram riktigt då väljaren att ta ner den, men lyckades inte med det. Felbalanserad när han ska ta skott. Karin Arnason på väg ut mot Felix Magro och så kommer Kusi Asare in på högerkanten för Ibrahim Ba. Det är de två bytena som Djurgården gör med knappa 20 minuter kvar av ordinarie matchtid. Ibrahim Ba har klarat av sin allsvenska debut. Vad säger du, Ola? Ja, det är inte den gamla Ba som vi såg honom för, som du sa, 8 år sedan eller 7 år sedan eller vad det var. Det är inte alls lika mycket speed. Han har mycket spelskicklighet. Men ganska seg vad gäller löpningarna. Han behöver ha mycket löpningar framför sig för att lyckas. Och frågan är om Djurgården, om de ska spela Ba fortsättningen, om de kan fortsätta med 4-3-3, för att det spelar de inte idag med Ba på plan, utan han spelar, kommer in väldigt, väldigt centralt och blir en offensiv mittfältare istället. Godkänd, och då är jag snäll. Ja, det talas väldigt mycket om spelaren, människan Ibrahim Ba, men inte lika mycket om att han faktiskt inte spelat kontinuerligt sedan 1997-98 då han spelade för Milan. Sen har han bara spelat sporadiskt i 7 säsonger. Säsongen dessförinnan gjorde han ju stor succé 96-97 med Bordeaux. Den sommaren dansade han i det franska landslaget i för-VM. Magro som skaffar sig frispark för Djurgården. Se Kusi Asare går in till höger. Ja, som höger forward, han är van att spela nummer 9 centralt egentligen, men eftersom Larsen har gjort det bra hittills i matchen får han vara kvar på plan, och det innebär en ovan roll för Kusi Asare. Vi får se hur han klarar av den.
Magrud är en spelare som ska ha mycket boll, dirigera spelet, har en bra spelförståelse kombinerat med bra teknik. Ska sätta in bollarna i djupled på taget på Larsen, men stickarna in till Hussein från vänsterkanten. Arning Hussein är intresserad av den här frisparken. Arning har ju bra träff på distans. Ser ut som en petning. Där står också Larsen, får se. Ja, Hussein släpper ut bollen till Magro. Och här kommer inlägget. Hussein Azare lyckas inte göra någonting vettigt av det där. En små trevlig variant. Alla väntar sig skott och så går den ut till Magro istället. Och lite bättre kvalitet på inlägg hade blivit riktigt farligt. Stenmans höga boll. Och Arning letar skottläge. Det kommer ett skott också. Bra av Dixon som täcker skottet. Bra försvarsspel, men också bra av Arning. Här ser vi frisparken. Går ut till Magro. Lite bättre pisk på renläge så hade det som sagt blivit farligt. Försökte locka upp muren där genom att ta lite extra tid på sig. Magros boll in till den andra inhopparen. Den andra för detta Landskrona-spelaren Jons Kusi Azare. Magre hittar ny position precis framför Häckens backlinje. Här är Johannesson. Så busvistas den när Johannesson väljer ett alternativ i sidled. Kusi Azare tar sig in i straffområdet men får inte kontroll på bollen den här gången heller. Dybendal in mot Williams. Löpduell mot Koivasto. Det är för långt ifrån honom. Stenman. Larsen. Lyckar ner. Dixon undan. Lind. Jonas Henriksson för Häcken. Stenman bryter men bara till Dudley Johnson. Lind. Han sätter högerbacken i en ganska svår position. Situation. Saknade mer eller mindre alternativ där. Just nu är det ganska så låg kvalitet underhållningsvärde på den här matchen. Djurgården har mycket boll men det är få spelare som rör sig. Långa boll i famnen på Kjellqvist. Precis, får man nöjda om det är en spelare som rör sig, då blir det automatiskt att man slår den bollen på den spelaren. Så kännetecknar Djurgårdens spel sen tidigare. Det är ju en rörelse på 3-4 spelare samtidigt och framförallt på de ytterspringarna på kanterna. Och i den här matchen så tycker jag att de flesta av dem som har varit i de positionerna har stått ganska så mycket still. Dybendal får en tackling av Koncha som tar bollen från honom. Kusi Azare stoppas av Jesper Ljung. Långås. Här kommer Jonas Henriksson. Williams vill ha bollen på fötterna. Dudley Johnson. Jesper Ljung misslyckas med passningen ut på kanten där Dybendal fanns. Larsen är stark i det här läget. Har Dixon mot sig hela vägen. Och då är bytet för Häcken på gång. Patrik Lång och Andersson, målskytten. Ska bytas ut. In ska Mattias Andersson komma. Jesper Ljung släpper mot Teddy Lutzer som kommer farande. Och han fullföljer in i straffområdet. Dybendal, kan han hitta in till Lutzer med inlägget? Nej. Det blir en lång resa hemåt för Teddy Lutzic. Hussein. Krossar. Kusi Azare.
Magro. Hosea Sarri igen. Anings inlägg. Plockas lätt undan av Teddy Lucic. Inget högt bolltempo direkt. Ja, det är inte. Man kan lätt gnälla på Anings inlägg. Men samtidigt så står både Larsen och jag vet inte vem det är, men står helt still i straffområdet. Och jättesvårt att pricka in de bollarna. Patrik Långås och Andersson som kanske hade sin sämsta säsong målmässigt i fjol. Ja, det blev inga mål för IFK Göteborg. Han har minst fått en liten revansch här ikväll. Två chanser fick han mot Elias Storm och satte den andra. Ni hör säkert hemmapubliken som är mycket missbelåtna just nu och undrar vad det är som försiggår. Djurgårdens spel har gått helt i stå sista halvtimman. Samtidigt som Häckens mitt, centrala mittfält med Jesper Ljung och Dulli Johnson har kommit mer in i matchen och vinner mera bollar, är mera spelbara och kan styra spelet lite mer. Sparken till Magro. Larsen försökte skarva bollen vidare mot Hussein. Dixon är överallt just nu. Arling skjuter mitt på Källqvist. Vinner andra bollen. Johannesson uppvaktas av Mattias Andersson. Hosea Sarre på väg in mot straffområdet. Här kommer Arning. Släpper mot Hussein som får ett bra läge. Men skjuter utanför. Och tänka sig att han skjuter med högerfoten igen. Nej, jag tror inte han skjuter, Jesper, utan jag tror att det är en Häckenspelare som får en fot på den. Jag vet inte om jag är fel, men han ser ut att skjuta med höger. Han försöker faktiskt skjuta med höger. Och ja, det är rätt. Det är Dixon som stormar fram. Det är Dixon igen som har spelat utmärkt så här långt i matchen, tycker jag. För att man har en expert med sig. Det är ett bra anfall ändå av Djurgården. Han ska ju bli målfarligare i år, som sagt, Tobias Hussein. Mattias Andersson, bra möjlighet på kontring här för Häcken. Skjuter utanför. Trevlig bekantskap, bra fart i benen och fin passning i djupled av Dybendal. Men Mattias Andersson fick läget uppe i mittcirkeln. Om man hade vänt ut åt andra hållet så stod Dio Williams helt fri på högerkanten. Nu vände han utåt vänster. Det var ju farligt ändå, men Williams hade varit fri från halva plan om han hade vänt åt höger. Han visar upp ett bra kliv, Andersson. Ja, intressant. I det här läget på matchen nu, det är ja, 7 minuter kvar. Spelet funkar inte för Djurgården. Se bara till att lätta den från vänsterback, högerback, upp på Larsen. Få fast bollen på Häckens planhalva. Droppa in den, flytta upp folk. Husseins inlägg mot två Djurgårdsspelare. Larsen kommer högst, nickar. Bra räddning Källqvist och står bra placerad. Magro släpper bollen. Det var elegant. Och där stod Larsen. Frågan var om han var beredd på att skjuta i det läget. Ett bra inlägg. Han vet att Larsen är stark i luften. Får inte riktigt träff på det. Men ett bra anfall, ett bra försök. Jobba med så, Djurgården. Längre inkastat att vänta från Tobias Hussein. Nu står publiken upp på långsidan.
Här kommer inkastet mot Larsen och där inne i mitten stormar Djurgårdsspelare. Jones Kusiasare var det som kom där inne. Och ny fin möjlighet för Djurgården. Tre farliga möjligheter på 2 minuter nu. En bra skarv, starkt att Larsen har stått kvar. Kusiasare kommer i 180, men Teddy Lutzic är där med en lång tå, ett långt ben. Både han och Dixon har varit väldigt, väldigt bra ikväll. Ja, Sören Larsen har varit aktiv den här kvällen. Det jag menar med Djurgårdens spel, det har inte funkat i 84-85 minuter. Så det, spelet kommer inte funka resten av matchen heller. Lind tar det säkra före det osäkra. Det återstår 5 minuter. Kan Häcken hålla undan? Djurgårdspressen blir allt intensivare. Och det måste väl betecknas som ett bra resultat för nykomlingen Häcken att spela 1-1 på Stockholms stadion. Ja, det tycker jag. Kommer tillbaka från ett underläge med 1-0 också. Visar också på styrka. Men det är en 5-6 minuter kvar än. Visst är det. Snappar 5 minuter plus stopptid. Publiken har rest sig återigen. Ny hörna för Djurgården, den här gången från höger. Tobias är sen vid bollen. Nästan hela Djurgårdslaget inne i offensivt straffområde. Källqvist försöker boxa undan. Det lyckas inte! Det är 2-1 för Djurgården. Målskytten är Fredrik Stenman. Kjellqvist är hårt trängd. Här ser vi situationen igen. Han försöker ta sig ut och boxa. Kommer inte åt bollen. Aningen slumpartat så hamnar bollen framför Fredrik Stenman. Jag ser hur Sören väljer att lägga upp det med lite snö i luften för att få den mot Larsen. De står och stångas, men jag tycker inte det är någon oschysthet på Kjellqvist. Och Stenman revancherar sig från en ganska blek insats hittills. Så får han göra förmodligen det avgörande målet. Borta målvakten Kjellqvist förbaskad. Han var ute och klagade hos den assisterande domaren. Men som sagt, jag tycker de står på det stället som Kjellqvist vill låta. Det är inte så att det är en oschysthet på honom, tycker jag inte. De blockerar bara hans löpväg ut för att boxa undan bollen. Ja, alltså, jag tror till och med de försöker ta bollen själva, så att de vill själva stå på den ytan som Kjellqvist vill åt. Och det är, de är långa, Larsen är lång. Så det är jobbigt att mota bort dem. Och precis som Kjell Jonevet sa innan matchen, man har satsat på mera tyngd den här säsongen och det ska ge utdelning på det här viset. Djurgården leder 2-1 och då har vi bara knappt 3 minuter kvar av ordinarie matchtid. Hemmalaget alltså åter i ledningen. Vad hör du på stämningen på Stockholms stadion? Här är målet igen. Vi ser att de försöker ju inte få bort Kjellqvist i matchen, utan både Larsen och sen en spelare till som jag inte ser vem det, försöker faktiskt gå på boll ut från den stället. Byte på gång för Djurgården som nu stormar framåt genom Jones Kusiasare. Larsen tar plats där inne i mitten. Här kommer inlägget mot Larsen och det var faktiskt dagens högsta. Där var dagens högsta. De vet om att Larsen är bra i luften, men så bra är han inte. Nej, det är han inte. Han är framförallt inte 8 meter lång. 8? 28. 28 meter lång. Byter Djurgården med knappt 2 minuter kvar i 2-1-ledning. Tobias Hussein applåderas från hela arenan. Och in kommer den ständiga inhopparen Daniel Sjölund. Skulle förvåna mig om inte Kusiasare spelar från start nästa match. Tycker han sett pigg ut i inhoppet och dag innan Hisén gick ut nu kommer starta nästa match för Djurgården. Men då måste han peta någon va? Ja. Petar han bara? Ba.
Knappa minuten kvar. Vad kan Häcken göra? Här är Williams. Släpper ut mot Ibendal. Mattias Andersson finns in i mitten. Men efter den där utjämningen så har Häcken definitivt tappat matchen och sjunkit ännu djupare och låtit Djurgården diktera spelet. Kanske smörjde sig in en förnöjsamhet med resultatet. Ja, det är offside. Jag tror att när Häcken fick det här 1-1 målet så orkar de inte prestera något offensivt spel utan mer eller mindre väntade på slutsignalen. 2 minuter stopptid bara. 2 minuter stopptid. Det är mycket tid att vinka på för Häcken. Kjellqvist står den långa bollen in mot offensivt straffområde. Djurgården kan kontra. Det kan bli skott ända därifrån. Här då. Bollen läggs ut mot Kusi Asare som inte når in med bollen mot Magro i mitten. Men Djurgården kan nu ta det lugnt. Lugnt bara. Kusi Asare tar sig inte förbi sin bevakare. Och nu är Djurgården väldigt nära 3 poäng i den allsvenska premiären. Minst 1 minut kvar av stopptiden. Haning står hörnan. Har god tid på sig. Och här kommer Kuivas då. Han såg alldeles ren ut. Frisparken till Häcken. Tedelucic tar den snabbt. William sätter full fart här ute till höger. Har Magro hängande hela vägen. Och Teddy Lucic är nu centerforward. Teddy Lucic är högst upp för Häcken. Dybendal. Mattias Andersson jagar frisparken i Djurgården. Aydar. Där gick nog sista tåget för Hisingslaget. Som har kämpat. Som nådde en utjämning här i andra halvlek. Men som inte räckte hela vägen. Djurgården kommer att vinna den här matchen. Och nu börjar publiken att vandra hemåt. De flesta är mycket lyckliga med resultatet. Och domaren låser av matchen. Martin och Kristoffer Kjellqvist försökt offra sig. 1-0 målet först i första halvlek genom Tobias Hysén. Utjämningen. Dio Williams spelade fram. Långås avslutade en gång. Och 2 gånger. Och här kommer segermålet.